Men draften var ju Boston, så vi åkte dit, mamma och pappa var där. Vi tänkte inte så mycket om det egentligen. Vi insåg att vi skulle hamna i olika lag. Ja, ni trodde det? Ja, absolut. Ja. Fem minuter innan draften började så kom Thomas Gradin och Brian Burke och sa åt oss att de skulle ta oss båda. Och då var det ungefär som, ja, wow, hur gick det till? Jag vet att Thomas Gradin gillar det sätt vi spelar hockey på. Jag tror han pushade Vancouver ganska hårt att de skulle ta oss. Scouten, skulle jag säga. Ja, exakt. Mm. Så att det var stort. Jag tror nu när man tittar tillbaka så insåg man att den stunden var ganska betydelsefull för våra karriärer, helt klart.